Tjena allihopa! Hallå! Men ja, vi har varit och stått om Emil. Fan, det är dundersjukt nu. Ja, halva halsen är svullen och sådär, så det är jättemöjligt. Ja. Vi kan säga såhär, om Emil inte får sina antibiotika så kommer han kola inom ungefär 3-4 dagar. Så det är... Ja, det är därför lite antibiotika nu. Mm. Antibiotika? Om inte de vill hjälpa till mig så ska jag bara tvinga till dem. Jag försöker slänga in lite subtitles på honom, han vill ha inte vad han säger. Ja. Kan han lägga till undertext här på Emil? Ja. Det är rätt mycket. Ja, nej, men i alla fall, han ska typ... Han ska, jag var nyss varit hos doktorn och fick en tid kvart över två. Så... Nu ska vi åka och lämna bilen. Sen den av lilla Emil hos doktorn. Där glass och lite annat sånt, så... Det är mysigt. Trevligt. Helt enkelt, hänga med när vi... Ja, allt detta. Ja, det är bra. Ja, då var stunden inne då. Ja, va? Stunden är inne för att se vad som är fel med Emil Eklund. Emil Eklund har ja, en halsfluss. Vi måste kolla så att han inte har halsfluss, vilket vi tror han har. Så vi tänkte gå in där till doktorn, kolla läget, Emil Eklund ska få lite undersökning. Och sen så ser vi om Emil är mer sjuk än vad vi tror. Och vi hoppas på att han har bara har en halsfluss, men vi tror att det är värre än så. Då måste vi ha antibiotika så att Emil kan få börja bada och äta vanligt igen. Ja, nej men så vi ska in här och se. Så vi återkommer till er. Nej, vi har fått svar på vår långa fråga i en veckas tid. Vad som är fel på Emil Eklund? Emil Eklund? Så häng med! Have you some allergy? No. Antibiotics? No. No allergy. Orilox, penicillin, antibiotics, penicillin, yeah. Okay? Two pills morning, yeah. Two pills evening. Okay. Okay. Now. Yes. Okay. Soliprid, cortisone. Okay. Mm-hmm. Three pills morning, early morning in fresh water, 3 days. Okay. And Doliprane, paracetamol for fever or pain. One pills, 3 times a day. Okay. Ja, då var vi tillbaka då. Efter lilla sjukhusbesöket här med Emil Eklöf. Det visade sig att han hade... Vad heter det? Halsfluss! Ja, halsfluss. Det är med lite... Starka tunga mediciner här. Så att han kan prata någon gång. Så vi slipper undertext på Emil i det här avsnittet. Ja, det är så att halva jävla halsen svunnit ut, för man väntade ju rätt länge. Wow. Ska jag bara säga? Hans reaktion var ju där. Wow! Han var wow när han såg svunnaden. Och då visste man att man var... Så kanske. Så nu har vi... Va? Så kanske. Inte förmodligen. Så kanske var det så att Emil Eklöf och vi här, vi har väntat för länge helt enkelt. Eller jag vet inte, en vecka, men han hade i och för sig... Så hade han vita prickar i halsen redan från början. Och vi bara tänkte, ja, vi väntar en vecka och ser. Men nu så visade det sig att, ja, det var väl tydligen en fargången. På spåret. Hasshus. Och vi säger här när vi blir utlistan här då, så är det ju sådana två, vad är det? Det är 4 stycken sådana penicillintabletter, antibiotika. Antibiotika om dagen. Om dagen, ja. 4 om dagen och sen ska han ta 3 stycken, vad var det för någonting? Kortison. 3 stycken kortison. Och så en... Smärtstillande. Och en smärtstillande. 8 jävla tabletter. Så 5 dagar ska han trycka i sig så mycket tabletter. Det känns lite som en snabb... Alltså i Sverige är det väl 2 veckor och 4 dagar, jag vet inte. Men här verkar det vara en riktigt snabb kul för att en håller på att dö här förmodligen. Så vi taggar. Vi taggar. Doktor Jean-Pierre Basse. Basse? Guden Basse. Alltså, jag tror att han har svenska rötter. Basse.
Vem har inte gått ut med lille Basse? Vem? Säger vi till dig. Har inte gått ut med lille Basse? Men i alla fall, nu har vi löst detta här med Emil Eklöf att han har halsfluss. Han kommer att bli bättre. Han missar midsommar. Jag kan inte sluta med midsommar. Förmodligen. Kanske. Menar. Vi vet inte om man missar midsommaren. Vi får se helt enkelt. Vi kan fuska lite med er sen. Midsommar. Ja, missa sommar. Midsommar. Ja, nej, men i alla fall. Nej, men i alla fall så ikväll så blir hamburgare. Hamburgare. Vi får äta lite piller istället. Eller piller, vi äter hamburgare, tar några groggar, han dricker vatten och te. Ja, vatten. Lipton. Men... Så jag och Jeppe ska gå till poolen nu, avnjuta, klassiskt, avnjuta en väldigt fin sista soldag. Här är det lite. Medan Emil Eklöf, han tar väl en dusch, knappar lite piller. Lite och sen sover kanske. I alla fall. Så vi hörs i nästa video. För nu ska jag och Johannes ut och bada, så... Ja, tack så mycket.